Jag ska passa. Partivänner. Ja, det går egentligen inte att uttrycka. Det känns helt, helt fantastiskt. Stefan påstod igår att han var mindre nervös när han stod här nu än för 20 år sedan. Jag vet inte om jag tror på honom. Men jag kan berätta att jag känner mig otroligt nervös. Och det är ju för att det här är Sveriges bästa politiska parti. Med Sveriges mest fantastiska medlemmar. Återigen. Tack för ert förtroende. Jag känner, och det har jag väl nästan redan sagt, ett otroligt stort ansvar. Ett stort ansvar för det här uppdraget som ligger framför mig. Ett ansvar som jag lovar att göra så det allra bästa av. Göra det allra bästa av för att vi tillsammans alla vi som är här inne och tillsammans med alla partivänner som är runt omkring i Sverige. Vi ska tillsammans se till att Sverige får en ny regering om 1 år och 6 månader. En ny regering som leds av Stefan Löfven som statsminister. För så här är det, partivänner. Nu är det allvar. Det är allvar och det är nu vi ska sätta igång. Politik är att vilja, så är det absolut. Politik är att välja, det är det också. Men politik är framförallt att uträtta något. Att uträtta något är svårt att göra i opposition. Att uträtta vill vi göra så att verkligheten kan bli bättre. Vi vill helt enkelt förändra på riktigt. Och det kan man inte göra i opposition. Det finns ett uttryck som jag ibland gillar men just nu verkligen ogillar. Och det är att gilla läget. Att gilla läget. Jag gillar inte läget. Jag gillar inte läget att vara i opposition. Vi har prövat det nu i 6 år. Lite mer än så. Och det räcker. Jag gillar inte läget, särskilt inte när var fjärde ung svensk går arbetslös. Resultaten i skolan går ner och klimatarbetet börjar nästan vara på dekis. Och framförallt hårdnar samhällsklimatet i Sverige. Då gillar inte jag läget och det tror inte jag att ni heller gör. Framförallt gillar jag inte att Sverige har en regering som faktiskt blickar bakåt för att lösa de här utmaningarna. Kristdemokraterna, vad vill de? Jo, de tittar på 50-talets familjepolitik. Folkpartiet på 40-talets skolpolitik. Och Centern och Moderaterna på 30-talets lönesänkningspolitik. Det är ju så här då att aldrig har så många sökt så mycket inspiration för så länge sedan. Och aldrig, kamrater, har det varit så tydligt att vi är framtidspartiet i svensk politik. Det finns ett populärt, i alla fall gillar jag det, svenskt tv-program som heter På spåret. I det programmet så frågar Christian Lok varje vecka så här: vart är vi på väg? Det är en väldigt relevant fråga och jag kan försöka svara på mitt sätt. Vi är på väg mot en arbetslöshet som är på väg uppåt. Vi är på väg mot ett skolresultat som är på väg ned. Och vi är på väg mot en regering, eller för en regering, som är på väg ut. Men tillsammans är vi på väg mot en socialdemokratisk regering om 1 år. Kongressombud. Men det är en massor med hårt arbete. Vi är inte där än. Mellan oss och möjligheten att skapa en bättre framtid för alla finns flera val som vi ska vinna. Det är kyrkoval i höst. Det är EU-parlamentsval i maj nästa år. Och sen har vi 3 val i september nästa höst. Därför blir mitt viktigaste löfte till er i uppdraget som partisekreterare att sätta valarbetet främst i partiarbetet. För det är dags att vi formerar oss så som vi vet att bara vi kan i det socialdemokratiska partiet. Det är dags att visa att Socialdemokraterna är det parti som tar tag i de stora samhällsutmaningarna, som ser till de stora möjligheterna inför framtiden och som tar de steg som krävs för att vända resultat i skolan,
ta starka steg mot full sysselsättning och helt enkelt skapa ett bättre Sverige. Vänner, det är dags att visa att vi förtjänar väljarnas förtroende att regera det här landet. För att få möjlighet att uträtta något på riktigt, byta regering och omsätta vår vision till verklighet, måste vi visa väljarna att vi är framtidspartiet. I ord och handling ska vi visa att oavsett vem man är, vem du är och var du kommer ifrån, ska du kunna känna frihet och framtidstro i vårt fantastiska Sverige. När vi utvecklas som parti kan vi släppa lös en otrolig potential. Eller jag skulle vilja säga så här. När vi utvecklas som parti släpper vi lös en otrolig potential. För tänk er och kom ihåg att det finns en oerhörd mängd människor som delar våra värderingar men som ännu inte är medlemmar i Socialdemokraterna. Och det finns många som är medlemmar i vårt parti och som säger att jag vill göra mer nytta. Jag vill sitta i föreningsstyrelsen eller jag vill komma in i fullmäktige eller jag vill dela fler flygblad. Många är de partimedlemmar som vill göra mer. Och i vårt parti finns det ungefär 10 000 medlemmar under 35 år som säger i undersökningarna att de vill verkligen göra mer. De vill sitta i föreningsstyrelser, de vill vara med och dela flygblad och de vill göra en massa andra. Tänk vilken potential alla de här är som vill komma med i vårt parti och de som är med redan och som vill göra mer. Man kan beskriva det som en uppdämd älv, den här potentialen. Och det är våran gemensamma uppgift att faktiskt spränga den fördämningen. Och för att spränga fördämningen ska vi gå vidare. På den här kongressen har vi bestämt att vi ska växa. Vi tog det beslutet första dagen. Vi ska växa för att vi vill det och för att vi behöver bli fler. Målet vi satte upp innebär i verkligheten att vi måste värva ungefär 10 000 nya människor varje år. Det är inte alls omöjligt. Vi klarade det nästan förra året, inte riktigt. Men vi ska se till att också de som redan är medlemmar och vill engagera sig ska kunna ta steget och bli aktiva. Och vi ska fortsätta satsningar på studier och bilda oss tillsammans. Det är ungefär 100 000 personer som är med i det socialdemokratiska partiet och det är vår styrka. Vi allihopa, alla medlemmar i partiet, tillsammans med de ytterligare tusentals som vi engagerar under det kommande året för att vi ska vinna valet, för att vi ska se till att byta ut den moderatstyrda alliansregeringen. Tillsammans är vi vår styrka, för folkrörelsen är vår styrka och vi ska fortsätta och bygga framtidens folkrörelse. Borgarna, de har ledarsidor, men vi har värderingar. De har Borgarna har kampanjmaskineri, men vad har vi? Jo, vi har solidaritet, vi har jämlikhet och vi har frihet. Vi har till de goda värderingarna igen. Och de borgarna, framförallt ett av partierna, har tusentals och åter tusentals kronor i kassorna. Men vi är tusentals och åter tusentals vanliga människor som ser och vet att en annan framtid är möjlig. Kongressombud, ja det är dags. Det är verkligen dags att skruva upp samtalskampanjen. Det pågår en samtalskampanj runt om i landet och det är dags att skruva upp den. Vi ska tillsammans genomföra minst 1 miljon samtal. Minst 1 miljon samtal, förhoppningsvis många fler. Det ska vi genomföra via dörrknackning och aktiviteter, oavsett om det är på nätet, i närbutiken, i sporthallen eller på något torg. Tillsammans ska vi fundera på hur vi gör samtalskampanjen bäst, men målsättningen är klar, minst 1 miljon samtal. Två saker avgör om vi lyckas eller inte. Att vi är samlade och tillsammans utvecklar partiet och att vi tillsammans gör jobbet. Att vi tillsammans lyssnar, talar, återkopplar, delar flygblad, skriver insändare och vad man nu vill göra för någonting. Tillsammans är vi starka. För vänner, om vi är där, om vi är på torgen och för den här samtalskampanjen med minst 1 miljon människor. Om vi är mitt i samhället, mitt i föreningslivet och mitt i samtalet. Då är vi i regeringen 2014. Och det...
Kongressombud, vänner, det kommer kräva hårt arbete. Många kvällar, många helger, det vet vi som är aktiva i det här partiet. Det är ofta kul. Det kommer kräva tuffa prioriteringar och det kommer kräva att vi håller ihop. Låt mig vara jättetydlig. Vi måste gå fram som ett samlat och tydligt parti. Det kan inte spreta så mycket som det har gjort under de senaste valrörelserna. Vi har inte råd och vi kommer inte vinna ytterligare en sån valrörelse. Vi måste ha ett tydligt budskap. Det ställer krav på oss nationellt, men det ställer också krav på oss allihopa, oavsett nivå som man är aktiv på. Det ställer helt enkelt krav på vår förmåga att samverka i partiet. Väljarna ska möta ett parti med ett gemensamt budskap, oavsett om man ser oss i en debatt på SVT Agenda på söndagskvällen eller vid en flygbladsutdelning här ute på Korsvägen i Göteborg morgonen därpå. Och det är förstås inte bara det politiska budskapet som ska vara tydligt och framtidsinriktat. Också organisationen måste präglas av en välkomnande och öppen kultur och breddad mångfald. I vårt parti ska vi samla 18-åringar som det yngsta ombudet. Jag tror David Lindvall sitter där uppe någonstans från Gotland. Hej! Men också det äldsta ombudet. Vi vill samla 80-åringar som Maj-Britt Theorin från Stockholm. Så jag tror sitter där uppe, ja precis. Unga och gamla är välkomna i vårt parti. Vi behöver allas krafter. Vi ska samla erfarenheter från alla åldrar. Men också från alla typer av ursprung. Många människor finns i Sverige som kommer från olika delar av världen. Och alla ska känna sig välkomna till oss. Bara med de erfarenheterna utvecklar vi politiken. Och bara med de erfarenheterna vinner vi valen. Kongressombud. Det kommer att kräva att vi öppnar upp partiet. Här har vi i partiledningen ett stort ansvar. Men det har återigen alla partimedlemmar, hela partiet. Vi behöver fortsätta att se över alla delar av vårt arbete. Hur vi värvar och nominerar och stöder förtroendevalda. Vi behöver helt enkelt fortsätta att utveckla folkrörelsearbetet. Vi behöver stärka öppenhet, mångfald och jämställdheten. För vi ska vara det självklara valet för alla som vill utveckla den socialdemokratiska politiken. För alla som vill vinna val och göra Sverige till ett bättre land att leva i. Därför blir vi också det självklara valet för fler med utomnordisk bakgrund, för fler unga och för fler medlemmar överhuvudtaget. Vi måste helt enkelt lära oss att lyssna på alla och kanske framförallt lära oss att lyssna på de som har få gråa hår men många ljusa idéer. Förtroende och ansvar är inget som vi ska snåla med i vårt parti. Partivänner, kongressombud, vår bästa rekryterare, det är vår politik. Så enkelt och så svårt är det. Så låt oss tillsammans samtala med fler och inte glömma att ställa den där viktiga frågan. Visst ska du vara med? Visst vill du bli medlem? Många är de dörrknackningskampanjer och talmöten som vi har varit med på där vi har glömt att ställa frågan. Vi måste komma ihåg att ställa frågan. Visst vill du vara med? Jag blev värvad, jag tror jag sagt det förut men jag ska säga det igen. Jag blev värvad som ett skolboksexempel av en kompis. Han sa så här, jag vet inte om det var så smickrande, men i alla fall. Du som pratar politik hela tiden, visst ska du bli medlem i Socialdemokraterna? Och sen gick jag med och där har jag varit fast sedan dess. Här har jag varit fast sedan dess och tur är väl det för min del i alla fall. För det var inte självklart. Jag får tacka Anders för det som han hette på den tiden. Det var inte självklart för min del att jag skulle ha hittat till ett politiskt parti eller till socialdemokratin på egen hand. Då hade jag inte fått ta del av all värme, all glädje, all ilska och allt jobb som man gör i det här partiet. Det här partiet har gett mig så mycket så vi måste gemensamt se till att fler får vara med om det fantastiska att få vara medlem i Socialdemokraterna. Så värva på gymmet, fiket, torget, i taxin, i chattrummet och lite vad ni vill på första dejten till exempel. Inte första, men andra. Så får ni låna sloganen heter det väl, från en nationell preventivmedelskampanj. Våga fråga, då blir vi fler.
Och partivänner, vi ska värva, vi ska samverka och vi ska jobba ihop. Ett viktigt, kanske ett av de viktigaste, men åtminstone ett viktigt sätt att öka vår styrka är genom det facklig-politiska samverkan. Facklig-politisk samverkan har gjort oss starka som parti, har gjort Sverige starkt som land och kommer göra oss starkt som parti in i framtiden och Sverige starkt som land. Facklig-politisk samverkan pratar vi mycket om och vi funkar bra på några håll. Det finns ett enkelt sätt att stärka facklig-politisk samverkan. Man behöver inte krångla till det. Sätt er ner och gör det. Sätt er ner och börja prata, fixa möten, utveckla politiken, skapa strategier, använd varandras kompetenser. Sätt igång med den facklig-politiska samverkan, då blir vi starkare. För jag vill säga en sak till er partivänner. Underskatta aldrig den fackliga delen av arbetarrörelsen. Det finns en otrolig bred kunskap om branscher, om sektorer, om folkrörelsearbete. Men medlemmar i fackföreningsrörelsen har också en otrolig vilja att förändra samhället. Om ni tvekar så fråga mig. Jag jobbar varje dag med Stefan Löfven. Kongressombud, partivänner. Vi har en fantastisk partikongress. 1924 motioner och 4545 tror jag det är att-satser att hantera. Det är en otroligt fantastisk demokratisk funktion som kongressen är. Men vi måste bli ännu snabbare, ännu bättre på att ta en idé till att faktiskt bli en handling. En idé som växer hos en medlem måste snabbt kunna bli hela partiets politik. Vi har ju som sagt motionsrätten till kongressen och det är bra att den utnyttjas friskt. Det visar på att vi är en starkt politisk folkrörelse med massor med medlemmar som vill förändra verkligheten. Det är ett tecken på att många vill vara med och forma framtiden, vara med och forma politiken. Men det kan i några fall också vara ett tecken på att det saknas andra, snabbare vägar till att utveckla politiken. Och vi måste hitta de vägarna så att vi både får många motioner till kongresserna och hittar andra vägar att föra fram idéer. Den politiska debatten går allt snabbare. Frågor avgörs och diskuteras varje dag. Och då måste vi fråga oss, hur kan vi tillsammans se till att idéer, impulser och kunskaper från partimöten, fikarum, trappuppgångar och andra ställen snabbare får en plats i riksdagen, i Europaparlamentsgruppen eller i andra politiska församlingar. I det här arbetet har vi alla ett gemensamt ansvar och det är ett arbete som jag vill att vi tar vidare i den här kongressperioden som börjar nu. För jag vet att det här partiet med vårt organisatoriska och tekniska kunnande, vi kommer att hitta de där vägarna som är både demokratiska och snabba och som leder till att vi fördjupar demokratin i vårt parti. För även om man inte känner rätt personer, har rätt telefonnummer eller tillgång till rätt debattsidor, Så ska just den åsikten kunna göra skillnad så att rösten ska kunna höras i hela Sverige. Det är en gemensam utmaning som vi måste ta tag i efter den här kongressen. Partivänner, vi ska fortsätta att växa och vi ska utbilda oss, vi ska bilda oss tillsammans. Jag är jättestolt och glad över att vi 2011 beslöt att sätta fart på studieverksamheten. Det beslutet som togs i partistyrelsen var att tillsätta en studieledare och ett studieutskott och just sätta fart på studieverksamheten. Och det beslutet gör skillnad. Vi har idag fler studietimmar, fler som går i studier och vi ser att studietrenden ökar igen. Och det är jätteviktigt i vårt parti. Jag är stolt över de studiesatsningarna som vi har satt igång. Och som sagt, det har lett till att fler studerar. Jag är också stolt över studieportalen på nätet. Jag hoppas att ni har gått in på den. De som inte har gjort det hoppas jag gör det. Där ligger våra studiematerial och det är enkelt att starta en egen studiecirkel. Eller att till och med starta en egen studiecirkel med någon som bor i en annan del av landet. Så det gäller att ta tillvara kraften i den nya tekniken. Facebook, YouTube och ABF Play hjälper till. Och framförallt, studier bygger vårt parti. Genom utbildningar som Bommersviksakademin kommer faktiskt 500 personer mellan 25 och 35 år ledare i arbetarrörelsen. Människor som redan idag är ledare i arbetarrörelsen
har fått en gedigen ledarskapsutbildning om ett par år. Och det betyder att de här personerna axlar sitt ledarskap bättre idag, men också i framtiden. Vi har en hel del andra breda medlemsutbildningar och vi märker att fler och fler medlemmar som sagt väljer att gå utbildningar. Det som också gläder mig är att vi ser att fler förtroendevalda väljer att gå utbildningar. Och jag tycker att vi måste börja fundera på om det är så att utbildningar och bildning ska gälla alla förtroendevalda. Det är en diskussion som vi får ta vidare i partistyrelse och VU och på andra ställen. För bildning och utbildning är ju det som bygger vårt parti starkt. Och det är det som bygger Sverige starkt. För när vi satsar på utbildning inom partiet visar vi att vi också lever som vi lär. Vi vet att kunskap skapar ett bättre samhälle. Kunskap skapar framtidstro. Och kunskap bygger det parti som kommer att vinna valet i september 2014. Kongressombud och partivänner, vår kunskapssyn och vårt organisatoriska arbete stannar inte inom Sverige. Tanken med vårt globala samarbete är ju just ett fritt utbyte av tankar och taktik över nationsgränser. Det internationella samarbetet och det internationella arbetet, man kan säga att det ligger i vårt DNA. Det ligger i vår genuppsättning, tänkte jag säga. Vi är en internationell rörelse och globaliseringen gör att internationell organisering behövs mer än någonsin. Så här sa Anna Lind, citat: globaliseringen gör det viktigare än någonsin förr att socialdemokratin agerar gemensamt för våra intressen och värderingar. Slutcitat. Mot de ordens som bakgrund och mot utvecklingen just nu så är det extra sorgligt att Socialistinternationalen befinner sig i ett väldigt svårt läge. Organisationen har förlorat politisk relevans och demokratisk legitimitet. Vi arbetar för att Socialistinternationalen ska utvecklas i rätt riktning. Vi får se hur det går, men under tiden så vill vi inte tappa tempo i det internationella arbetet. Världen behöver en stark progressiv kraft. Och vi svenska socialdemokrater behöver ett internationellt samarbete. Vi behöver ett internationellt samarbete med kunskap och erfarenhetsutbyte och en stark röst för våra värderingar. Vi behöver det här och nu. Vi kan inte vänta på det heller. Därför kommer vi i år vara med och grunda ett komplement till Socialistinternationalen som heter Progressive Alliance. Det bildas formellt i år och genom det kommer vi arbeta med politiska systerpartier runt omkring i världen. För vänner, globaliseringen skapar en värld utan gränser och därför behöver vi ett globalt politiskt samarbete utan gränser. Och framförallt behöver vi alltid en solidaritet utan gränser. Partivänner, när jag blev vald till partisekreterare 2011 sa jag att vi ska göra vårt parti till den starkaste förändrande kraften i Sverige. Och jag tycker verkligen, jag tror ni håller med mig, att det känns att man kan påstå som att vi är på god väg. Att vi är på god väg i det arbetet. Men, partivänner, ibland känns förändringar som att flytta berg. Det kan kännas tungt. Man står vid foten, tittar upp och så undrar man, hur ska det gå? Men det är ju det som är det fantastiska med att vara med i en folkrörelse. Om vi alla tar vårt ansvar märker vi att vår gemensamma kraft blir större än de separata delarna. Du tar din sten, jag tar min sten och snart, mycket snart, märker vi att berget är flyttat. Tack för att ni har lyssnat.